Tryggarekan säger man ju. Tryggarekan. Ingen har. Nu är det jag. Vi kan aldrig sluta vinna. Sluta sjunga. Yes. Ja, men ska jag sluta sjunga? Nej. Alla andra ska sluta sjunga. Tryggarekan. Ingen vara. Nu, tyst nu. Nu är det här sista, nu, sista. Nu. Är det nu. Det? Ja. Vi kan aldrig vinna. Nu. Ja, är ni med nu då? Lena. Är ni med? Hej och falalala, sjunger Lena. Det blev oavgjort. Nej, fy fan vad du ljuger. Du ljuger som en hästtrava. Hur fan kunde vi vinna? Nu proppar jag. Räckom satte jag honom mig. Nu proppade, då har jag på film. Då vann med 3 poäng. Nej, jag gjorde så att det blev oavgjort.